I mina senaste videos har vi fått se mycket. Mig som gråter, mig som har ångest, men även mig som lär sig surfa och har the time of her life. Idag avgörs allt och frågorna ni ställt er sedan del 1 ska bli besvarade. Kan man lära sig surfa på en vecka? Hur är det att vara på ett vuxencamp och beställa den i samma burgare till lunch i en hel vecka? Svaren får ni i sista avsnittet av Vea testar surfcamp. Dagen började med den vanliga frukosten, förutom att jag den här dagen tog en cappuccino istället för latte. Ska se om det är någon skillnad. Och idag är det så himla fint väder, så att idag ska vi typ bara ligga och steka och få lite färg förhoppningsvis. Och bara be för att vi inte blir brända. Jag ser ut som en kyckling för det. Sen var det dags för surf. Nu har jag precis solat klart och jag ska gå och byta om till min våtdräkt. Alltså jag tror det är för att förra träningen verkligen slutade i tårar och liksom att jag mådde dåligt, så är jag jättenervös för dagens lektion. Gud, jag känner att jag måste stressbajsa. Hinner jag det? Kan jag stressbajsa fort? Dagens mål. Förut har vi fångat vågor. Oj, nu blåser min bräda iväg. Och så sa jag inte ens vad dagens mål var. Det kommer jag aldrig få veta. Och inte ni heller. Ja, vi ser hur det går då. Tyvärr är väldigt låg upplös kvalitet. Min lärare släppte oss fria idag och så tittade på oss från stranden bara. Låt oss se hur det gick för hans lärjunge. Nej. Ja, nej. Vänta nu, nej. Nej. Vänta nu, nej. Inte nu heller. Men nu kanske, nej. Kan jag stå något alls? Nej, det verkar inte som det. Hallå! Hallå! Jag har kommit tillbaka från stranden och idag var det massa sjögräs i vattnet. Alltså titta på mig! Grabbarna i gruppen såg ut som apor efter träningen. Ska du hjälpa mig? Här var det lite så här. Nej men, det var så surt idag för att jag lyckades faktiskt ställa mig på en hel del vågor. Ganska snyggt. Men varenda gång jag ställer mig så kollar jag på Roy, alltså vår tränare. Och så filmade han inte. Och han bara, you'll have to do it again. You'll have to do it again. You'll have to do it again. Och så varenda gång jag filmade, det var då jag ramlade. Så undrar om jag ens alltså, så här, lyckades ställa mig i något av klippen. Kan någon lyckas förklara för mig vad Denise gör i det här klippet? Jag menar, hon tar sand från min sko, lägger det på marken, duttar det på marken, tar bort det från handen, filmar mig, skrattar. Sen öppnar hon min väska och sen rotar hon in utan att fråga, tar mitt kort till rummet, tar hennes mobil och så sticker hon utan mig. Okej, den grejen fattar jag. Hon går till rummet och skiter i mig. Men vad var grejen med sanden och skorna? Den som lyckas förklara det vinner ingenting. Men nu ska vi äta, sen ska jag duscha fort som fan och sen ska vi fira midsommar här. Spännande! Nu kanske inte ni fattar för jag kommer inte ut på midsommar. Men dagen det här spelas in så är det midsommar. Så att alla svenskar som är här, vilket är en hel del, ska fira. Och gissa vilken mat ni beställde idag. Hamburgaren! Det är inte så effektfullt för jag, du har inte den än, men jag ska säga det här igen när du får början. Men jag glömde filma det, så vi hoppar direkt in i midsommarfirandet. Jag skäms inte ofta, men jag skäms på riktigt när jag ser mig själv med det här ägget i den här femkampen. Titta på mig, jag går så långsamt, jag tar verkligen min tid. Det är som om jag inte alls är medveten om att det här är en utmaning. Och här någonstans så bara inser jag, och kolla vad jag gör! Då lägger jag ruschen! Ni själva förstår nog säkert när mitt lag kom näst sist i den utmaningen. Men sen hoppade jag ganska bra i påse måste jag ändå säga. Men där kom vi sist, så att vi var väl kanske inget höjdelag. Men på något mirakulöst sätt så lyckades ändå mitt lag komma tvåa och ditt lag kom etta. Så nu ska de få någon pris i baren. Vi ska ner till havet nu och så ska vi plocka plast. Och just på det här stället så är det tydligen inte så mycket plastpåsar eller så olika plaster.
Men på många andra ställen så kan man tydligt se plast i vatten. Till exempel Bali. Till exempel Bali. Det finns så mycket att läsa om så här, varför plast är skit. Jag såg bland annat en video på Instagram när någon visade så här, hur en plastpåse ser ut i vattnet och hur en jellyfish, en så här manet, ser ut i vattnet. Tänk ett havsdjur som försöker äta en manet. Kan lika gärna ta plastpåsen och dö eller bli steril. Så om ni är utomlands eller bara i Sverige och ser plast i vattnet, om plocka ni har tid det. Och om det inte är för långt bort, om ni vill simma så visst, men plocka upp det. Nu ska vi plocka upp lite. Det här har jag hittat på 2 minuter. Ikväll är det middag på hotellet och det var lasagne. Och sen typ någon form av coleslaw. Jättenice. Nam. Nu är Denise nere och köper cider till mig och henne. Man är ju bara på semester en gång. Okej, nej, det är inte för att åka till Dubai om några dagar. Men ni förstår poängen. Nu börjar någon prata. Men hon beställer fortfarande cider till oss. Jag vet inte vad han säger. Man hör inte här uppifrån. Ja, Denise lär ju spilla tid om vad han sa annars. Ja, det värsta som kan hända nu är att hon säger jag förstod inte, eller typ jag lyssnar inte. Och nu är hon på väg upp. Nej, vänta, tog hon en öl? Men gud, så mysigt. Det var inte öl, hörni, det var cider. Skål för livet och för La Point. Vi har suttit inne på rummet och kollat på TikToks. Nu tänkte vi som vanligt sticka ner hit till där vi äter lunch, middag, frukost för den delen. Och bara chilla galet. Ja. Jag tror för att jag övertror att det tycker jag alltid är så himla roligt. Varför står det 1? Men det är för att man ska komma ihåg det tydligen. Hade det varit 6-0 så hade folk kommit för sent. 6-1 kommer folk ihåg för att det är så weird time. Ja. Men då ses vi imorgon då. Det gör vi. Hejdå, så gott, hoppas du. Ja, du får väl dina vanliga 6 timmar. Vi joinar ett litet gang. Oj, jävlar vad det ekar. Gang. God morgon. Idag är det sista dagen. Gud, what the fuck. Tragiskt. Så efter en vecka av träning var det dags att se. Vad hade jag lärt mig? Jag gick ner till stranden. Lyssnade på Rui en sista gång och hoppade i. Efter allt som hänt så var jag lite rädd för att fånga vågor. Och självklart skulle det bli lite ramlande på vägen. Berätta vad som har hänt. Jag fick en box i magen av sanden. Nej. Det är lugnt. Jag bara när jag kom upp där, jag bara. Man bara okej, jag går bara upp och andas och sen går ut igen. Nice. Men att ställa sig upp gick ändå bra. Ibland är jag riktigt bra. Du. Vi är tillbaka på rummet, jag ska gå in och ta en dusch, men innan det ska jag bara ta lite chips och säga tack för surfingen. Och de var goda. Det tog en evighet att få, men nu är maten här. Yeah. Vad har du beställt då? Jag tror den så här, jag är väldigt, väldigt skeptisk, men den här är ju farm beef burger. Ja, gud, vad fan är det? Alltså, jag vet inte. Ja, jag beställde några spännande så här pommes med typ parmesan och kryddor på. Nej, inte kryddor. Herbs, vad fan är det? Och nu ska vi bara jobba på tärnen, Denise. Båda två somnade i solen och det har faktiskt aldrig hänt, eller har det? Jag drömde verkligen drömmar och sen så drömde jag att jag åkte i en ambulans och då vaknade jag, alltså det var en ambulansbil som körde förbi och lät. Jag beställde in macka och chips och jag hade redan ätit upp min macka, förlåt att jag inte filma, men jag kan inte alltid vara perfekt.
klockan är lite senare på kvällen. Klockan är faktiskt 7:15 och vi ska på barbecue-middag. Det är sista middagen nu. Jag kan också förtydliga bara att självklart tror jag började middagen 7:00 och självklart är vi redan 15:15 sena. Sista natten. Godnatt. Med bara timmar kvar till hemresan så kan man undra. Hur var det att åka på surfcamp med Laporte? Det här är första gången jag är utomlands. Så det här var ju jättenice. Det var jättenice. Och innan så hade ju inte jag fått smaka på liksom the goodness liksom. Det är så nice. Och nu fick jag göra det. Så medan vi sitter och spelar in det här så sitter vi och tittar över liksom berget. Ja, det är jättefint. Och där har vi brutit fjärde vägen. Tack så mycket, hej. Så jag tycker väl liksom hela, alltså hela grejen var jättenice. Och surfcampet var jättenice. Det var jättetrevliga människor. Det var jättegod mat. Vi väntar på lunchen just nu. Och jag kommer beställa det jag har beställt hela veckan. Corn beef burger. Och Denise tog samma burgare för tredje dagen i rad. Och gissa vilken mat Denise beställde idag. Hamburgaren. Den här är ju farm beef burger. Det var typ första och andra dagen var jag lite stressad över hela den sociala biten. Men så fort jag bara så här började komma in i hela känslan av att vara här och bara liksom förstod hur saker går till. Och då tyckte jag det var så himla skönt. Man kanske åt middag någon kväll och så satte man sig med några och så pratade man och lärde känna någon. Och sen när vi var på vinprovningen då kanske man småsnackade lite mellan gångerna. Alltså så här, man gick till olika platser och man bara lärde känna folk väldigt naturligt. Alltså kring hela veckan. Och jag tyckte att surfinglektionerna var jättenice. För jag älskade att man så här, att man hade lektionen på morgonen och så kände man liksom så här, gud, jag lever efter varje lektion. Och så bara kom man liksom. Du fick den här fina handbrännan också. Ja, ah, jo, det är ju min favorit. Det är nog det bästa på hela resan. Det här är varför man ska gå på surfresa. För att få en bränna. Surfresa testad. Jag skulle säga surfresa approved.